Det är ingen nyhet att migrationen till EU fortsätter att öka. Och det går inte heller att hymla om att den ökade tillströmningen av flyktingar de senaste två decennierna inneburit nya utmaningar för unionen. Men trots ett gemensamt regelverk gällande asylprocessen i EUs medlemsländer har avvikelser i mottagandet varit stora från land till land. Och där har Sverige stuckit ut med ett asylmottagande som kraftigt överstigit i antal med jämförbara länder. Ludvig Aspling, riksdagsledamot och Sverigedemokraternas migrationspolitiska talesperson. Kan du förklara lite kortfattat vad som ligger bakom det här? Ja, det är ganska uppenbart att anledningen till att Sverige har varit så otroligt mer generös än vad det här internationella regelverket kräver, det är för att vi har velat attrahera så många som möjligt av de här asylsökande som kommer till EU, att de just ska välja Sverige. Det har ju varit den förra regeringens inställning och egentligen många tidigare regeringars inställning. Det är ju helt uppenbart att det är det som är syftet. Det är ju som du säger, vi har ett regelverk som innebär en slags bottenplatta eller ett ramverk för vissa saker som medlemsländerna måste uppfylla. Och där har ju Sverige egentligen punkt efter punkt efter punkt stuckit ut med att använda mycket mer generösa regler än vad som krävs. Och vad är det då som krävs för att vända den utvecklingen? Ja, naturligtvis så ska vi ju, eftersom vi har varit så pass mycket mer generösa än vad som krävs och också haft en invandring som är så pass mycket större än vad vi klarar av, så måste vi ju framåt göra det motsatta och vara så strikta som möjligt just för att ha en så litet mottagande av asylsökande som möjligt. Så i korthet så är det som den här utredningen som regeringen har tillsatt syftar till, att anpassa det svenska asylregelverket till den europeiska miniminivån. Alltså en så strikt implementering av det gemensamma ramverket som är möjlig. Kan du berätta lite mer vad exakt den här utredningen ska se över? Ja, absolut. Det handlar om till exempel reglerna vad avser möjligheten att återkalla en flyktingstatus. Alltså att anse att en person som har internationellt skydd i Sverige då inte längre behöver det. De kan bli betydligt striktare. Det handlar om asylprocessen. Det handlar om rätten till rättsligt biträde. Det handlar om permanenta uppehållstillstånd till exempel. Det handlar om möjligheten att avvisa asylansökningar och anse dem, alltså inte ta upp dem till prövning överhuvudtaget. Det handlar om reglerna som gäller möjligheten att anse en asylansökan implicit återtagen. Till exempel när en asylsökande helt enkelt inte bidrar till utredningen, vägrar att hjälpa till med att klargöra sitt eget case, då, vilket är väldigt vanligt. Så att det finns en lång rad såna här regler där det gemensamma europeiska ramverket tillåter medlemsländerna att liksom tillämpa de här reglerna på ett sätt som gör det svårare att söka asyl och få internationellt skydd som Sverige då väljer att inte tillämpa. Men det här med att återgå till EUs miniminivåer, det är ju någonting vi har fått höra tidigare. Redan 2016 nämnde ju Stefan Löfven det här. Vad är det som skiljer sig åt den här gången? Ja, det här var en väldigt märklig historia. Jag vet precis vad du syftar till. Det är ju den här så kallade tillfälliga lagen, så som den har kommit att kallas, som implementerades 2016. Den här tillfälliga lagen, i samband med det så påstod regeringen att ja, nu har vi lagt asylregelverket på en miniminivå. Och den här tillfälliga lagen, vad den gjorde i praktiken då, det är att den gjorde det lite knepigare att komma som anhörig invandrare till Sverige. Alltså den inskränkte kretsen av personer som kan anhöriginvandra. Den höjde försörjningskravet något för personer som vill anhöriginvandra. Den plockade bort de permanenta uppehållstillstånden som huvudregel. De permanenta uppehållstillstånden finns ju fortfarande kvar och har ju delats ut till en enorm mängd människor sedan 2016. Men de försvann som huvudregel vid första beslutet. Och man förändrade också den så kallade humanitära skyddsgrunden, eller 5-6an som den brukar kallas. Så det här är fyra olika åtgärder. Och man var inte ens på den europeiska miniminivån, men man var ganska nära den europeiska miniminivån avseende de här fyra sakerna då. Det som vi gör nu, det är att vi ser över regelverket i ett mycket bredare perspektiv. När jag räknade igenom det här bara på förhand lite så hittade jag ungefär 30 olika åtgärder som man kan vidta just för att anpassa
till den här miniminivån. Så det här är någonting helt annat. Det är en betydligt mer bred utredning än den här tillfälliga lagen som var tidigare. Och då är det här någonting som då ska gå i linje med regeringen och Tidöpartiernas paradigmskifte inom migrationspolitiken? Ja, det här är en central del av paradigmskiftet. Det här är nog kanske den absolut viktigaste utredningen inom den här mandatperioden. Det här är en hörnsten i det som vi kallar för paradigmskiftet, ja. Och när kommer den här utredningen att vara klar? Den första delen av utredningen ska vara färdig i början på 2025. Då ska ett delbetänkande presenteras med de viktigaste delarna, till exempel delarna som handlar om att fasa ut de permanenta uppehållstillstånden, till exempel. Och lite drygt ett halvår senare så kommer slutbetänkandet med resten av förslagen. Mm. Men om jag förstår det rätt så handlar det här alltså om att se till att Sverige får ett mer hållbart asylmottagande? Ja, behöver vi ens ha ett asylmottagande? Ja, det är det som är grejen. Hade jag fått bestämma så hade vi naturligtvis inte haft något asylmottagande överhuvudtaget på en ganska lång tid och framöver för att lösa de problem som vi har här och nu. Nu är det så att vi är med i den europeiska unionen och då måste vi förhålla oss till de här reglerna. Det finns ju andra länder som har varit betydligt smartare på många sätt. Danmark till exempel. Danmark valde när de anslöt sig till den europeiska unionen att stå utanför hela det här blocket, alltså hela den här asylregelverket, så sa danskarna att nej tack, det här vill vi inte vara med om och därför så vill vi inte förhålla oss till det här. Men en sånt undantag måste man göra när man ansluter till unionen. För Sveriges del så är det liksom för sent, vi har redan accepterat det här i och med att vi inte krävde ett sånt här undantag, vilket vi kunde ha gjort naturligtvis, men vi valde att inte göra det. Stort tack Ludvig Aspling och tack för att ni tittar på Riks.